Ja, nu så ska vi sätta på en liten stream här liksom. För att mina kompisar vill se. Och då sätter man upp den här. Om ni ser den. Skicka i chatten om ni ser den här grejen. Skicka i chatten om ni ser den här grejen. Om ni, någon är inne. Okej, Albin, du är inne. Är Julian inne eller? Okej, i alla fall här så kan man fixa, vad heter det? Man, alltså man, det är inte så svårt egentligen att ladda ner det. Det är faktiskt inte så svårt för man gör liksom jag kan tipsa en so video. Some of you may have seen my last video. This is a once in a lifetime opportunity. I don't know what you are doing, but good on you. Yeah, Epic almost banned my account for that. Den här. Tjena allesammans, viperna! Ska ni vara tillbaka till en helt ny video innan den här... Den här killen här, som man ska kolla på. Han visar. Okej, okay. Nu till exempel så tar vi... Säg vilken jag ska ta här. Av de här skinnen. Jag kan inte ta Gal Trooper. Men säg någon av de här. Jag tar Junior Gunner. Så. Och så går man liksom in på Fortnite, så här, helt rör och så. Så går man bara in så. Ett tips är att kolla på den där videon för att kunna hur ladda ner det, Julia. Men nu kommer jag in på till er. Här har vi då. Den här. Okej.
Vad är nu med Julia? Jag vet inte. På, du, jag har redline för Eva. Ja, men på streamen har jag inte det. Hallå, kan du dansa för oss och så? Killa, jag ska bara, hallå, jag håller på att kolla bara. Download. Ja, oh, du ska ladda ner den. 2035 complete. Men det står bara complete, inget händer. Fan. Den är nice med love wings, den är. Fuck. Helt ska ta, så har du den där pool, jävla ryggsäcken. Jag vet, jag har såhär. Vänta. Fan hinder, mamma. Ska vi köra nu, eller? Men jag fattar inte. Det står bara complete. Men tryck på complete. Liksom inte. Men man kan inte göra det. Fick. Jag kan ta nogops istället, annars. Jag försöker på. Vad ska jag ta? Pepparkaks eller nogops? Jag vet inte. Fucking lång tid, ska den här skjuta ta egentligen? Har ni den här wave-remoten? Den här också då. Den här är alltså. Den är där. Och den här är där. Jag har såhär laddat, det är såhär download och så har jag kommit till complete. Men så händer ingenting. Ska jag ha igång streamen eller vad tycker ni? Ja. Visst. Eller? Är det ändå igång så? Jag är så arg på slillan. Det är så skit. Jag vet inte om skinnet passar det faktiskt helt okej med lagom. Så har jag en julklädare för mig. Ja, den ja. Den är nice. Oh shit. Så ska vi spänna det är vad som de tar tillbaka så säger vi så.
ska jag bara låta dem döda mig, vänta. Det där gick snabbt. Så det går inte längre. Vi väntar till Portugal. Men det är bara att de vill inte komma så här komplett liksom. Det vet inte om det är så här något så här fel eller om det är jag som är fel. Rinner ner igen då om du kan. Jag glömt av hur man får, eller vad heter det nu? För om du har samma mod som mig, då kommer du se det jag har. Nice. Om du... Jag kommer också att få ner det. Ja, det är så. Det är jag trycker på prön. Det låter bra på ett hus. Måste man prenumerera på honom, eller? Nej. Brillan, typ. Så nu är jag länkad till download. Och paus, transfer, complete. Så vad gör jag nu? Stå bara komplett, lada saken i ett streck och så här, inget mer. Jag tror inte att den laddar ner något. Längst ner, frågetecken. Den laddar inte ner någonting. Men vart i sådana fall? Den, om du, vänta. Då har du igång för typ. Ja, har du igång för typ. Jag är inne på Google och så gick jag in genom hans länk. Ner. Ska jag bara vänta eller? Nej, det borde vara bra. Ja men det där, alltså det där strecket, det var ju dra ett streck liksom. Uh-huh. Som skulle fyllas i det jag gjort och så står det komplett nu, hela det där röda strecket är ihop. Jo, det ska här. Så vad ska jag göra nu då?
faktiskt ingen aning för hur det är. Jag ska se om jag kan typ ladda ner det igen och se hur jag kan guida dig. Men kan du kolla på hans video då? Han instruerar. Jo men han visar inte, han visar ju vart jag är, men så bara visar han inte vad som hände sen, utan han, jag tror han bara klipper. Kan inte vi försöka ladda ner det? Jo. Så streamar du och så kollar jag på streamen. Du får gå ut. Som jag... Jag ser dem. Åh, det var... Åh, jag tänkte att jag ska mycket det, alltså. Har du kört ett skott? Ja, där finns det någon. Jag tror du får kört skott också. Jag ser då. En hunting är för här om du nog har. Har du 400 shotgun skott, Albin? Nej, 4. Ja. Alltså, jag har lite tagit det är så mycket, alltså. Ja, det jag vet inte vad som är. Jag pushar bara pleasant och dör, så späckar jag. Fett, plats 400. Åh, lama! Yes! Jag kanske inte ska vara. Det är VP från Lej. Kan jag då? En lama med en dynamite. Oh. Japp, det kunde man. Hej, fisken dansar! Jag fick ingen så här shield eller någonting i den lama. Fast jag har ändå full shield, så jag behöver inte dricka det. Jag fick ingen så här shield. Oh, nu ska vi? Vi pushar Dusty. Det är någon här, för jag kan inte... Ja, jag tar han. Jag vill ha mer... Han är sämst. Jag har 5 kills, men jag vill ha ännu mer kills. Och jag har 5 kills. Finish, ja. Vi kan komma till dig. Jävlar! Julian, vi kan komma till dig. Jag kommer antagligen, vi pushar dig till ett skåd nu. Ja, men nej, men vi kommer. Jag vill också ha kills. Ja, du är välkommen. Välkommen. Ja, det var när jag fick in på tvungen att använda min kodkurs. Nej, alltså, jag vill inte ha någon skadkurs. Den där snubben sa, jag tror inte hans teammate brydde sig så mycket om. Nej, men alla var någon skadkurs. Du ska försöka titta. Och jag kommer till er. Jag kommer till titta, Ja då. Vart har Shadows då? Jaha, han kom inte med en liten bil. Jag ser honom. Wonderful. Wonderful. Jag ska göra sådana här massa bad tips. Med min... Jaha! Cowboy, EBA. Jag tappar 3 fall damage. Kolla, nu ska jag hugga ett hugga. Hallå, det är någon som bygger upp till sitter. Nej, jag får bara en free trap där. Yeehaw! Hallå, det är folk till sitter som kommer bakom mig. De byggde precis upp. Men vänta. Jag måste få bort mina isgrejer. Oh, men oh my god, kom ju där. Jag kommer killa. Men nu är det en lösen ungefär. Men då är det helt killa. För det är inte det här, är det? Är de east? North east. Men nej, jag såg dem av upp här med ingen. Nu ska jag äga ut dem i building här. Jag compact.
Sitt ner. De är ganska bra tror jag. Nej, jag tycker vi ska... Nej, det finns ingen pusha. Bil kvar där. Vi pushar. Jesus. Jag ska få 9 kills den här matchen och vinna. Har du 5 kills? Ja, det är inte så långt kvar till 9. Men... Jag ska få 0 kills och vinna. Till ett mål. Oj, de har skjutit mot mig, hjälp. Va? Ja. Ja, ah, det är bakom dig va? Jag har ingen aning. Alltså, de missar fan när alla skott med hunting i alla fall, så de får inte bra. Jag sköt väldigt många skott för att... Igår, Alvin. Wow. Det går bra, men så fick du tubbet. Ska ni pusha upp? Där! Oj, behöver ni hjälp? Fan, helt... Är det många folk här då? En. Fuck, jag ramlar ner, Alvin. Oh, jävlar! Jag tror. Missa, jag finns. Nej, vad jag skojar du. Jag fick i alla fall falla loot, så att... Nej, han slängde ut 1000 dynamiter. Du menar vi pjar? Hunting rifle. Jag vet, det var min gamla. Jag bara shaggar där nere. Du kommer med bil. Är de där borta? Ja, jag är ingen skadad. Kan bilen snälla sluta ta det där med? En i vit. Han kastar en hit på mig. Han är vit. Varför pushar jag till minuten? Snubben är vit. Jag är helt dum. Åh jävlar, vad fan är hela? Jag bara bygger på, vart fan skjuter de ifrån? Jag måste hyra. Det skulle sett där, jag bara ramlar ner så här, what's up? Till en bönskvinne som har satt där. Men hur kan någon skada mig? Där är det. Åh, det är skit! Han har turret. Skjut korkar som har turret. Nu ser det bara ut. Har du rockets? Hur är det? A2. Här. Droppa. Har du hit? Ja. Aj, jag menar hit. Är jag minis? Knocka. Nej, jag ska... Den är liten, inte då? Jag kör dem om du får. Hela stormen. Fick honom. Mocka! Jag kommer dö i stormen. Jag kommer dö i stormen! Nej, han kommer... Jag har 5 kills och jag drar. Jo, jag har 6. På något sätt fick han det, jag har ingen aning nu. Att det är bra. Ska vi ta den här spiten? Okej, snabbt. Du är inte. Jo, det hinner. Nej, det är inte. Nej. Hur mycket har jag fått? Nej! Skojar du? Jag som borde komma 6. Vi kom i 8. Vi fick 12. Jag och Gurra carryar dig lagom mycket, Armin. Nej. Till 6 kills vi blir i bort. Så vad fan, jag vill ladda ner den jävla skiten. Det funkar inte. Hur blir det?
Getting so fucking angry. I'm sad, I know, yeah. Sad, I know, yeah. I gave everything to my heart. Man. Thing broken heart can change. Hur kan inte du ladda ner det? Jag ber dig, snälla. Fan. Ja, men det så att jag skulle så här, fixa så att det inte var. Jag måste fan fixa det här. Varför? Jag vill. Brilliant virus. Heter han Vilgot? Heter han Vilgot? Han vill gott. Åh, han heter Vilgot. Hur du får... Tjena allesammans, viperna! Skåne vårda tillbaka till en helt ny video! Virus är ingenting. Okej, okay, du går in på Mega. Ja, jag är inne på Mega. Omega, Mega. Okej, okay, okej, okay, du ska ladda ner det. Mm. Jag trycker... Så, completed. Så. Och sen, kolla på min stream nu. Ja, jag kollar. Där nere, ja, men vad fan. Där kommer den upp. Och sen... Har du sett den? Finish, ska man trycka på finish? Ja, finish. Och sen jag. Och sen trycker du på ja bara. När det där kommer upp. Och sen trycker du på close. Och så finns den i... jag tror den finns i... Hur? Jag tror den finns i skrivbordet nu. Det är inte okay. En discobomb. Kolla i skrivbordet så ser du en discobomb någonstans. Vänta, jag ska bara... vad fan... Gull... Vad är Renning. Vad gör du? Jag kan trycka ready så kan vi gå in i match. Aj, där är fan inte bra att stå. Vad ska jag säga? Oj, det kom ändå upp. In på länken. Så gå in på din stream. Download. Så. 10-8 sekunder kvar. Vad är det du gör? Så. Trycker vi där. Next. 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 Av. Du fixar det. Fisk. Hur går det? Hur går det, Julia? Julia. Julia. Det är inget som kostar pengar någonting.
typ 4 som kom typ det. Måste vi inte klara det här. Finns det ett virus här? Alltså, skip changer by dark shots. Ja, det här. Tre stycken. Har du försökt tre gånger eller? Ja, nej, jag har inte försökt någon gång. Tror du om jag trycker S? Vad är det? Varför byggde du inte lösenord flera gånger då? Name. Försök. Oj! Username for password is incorrect. Men jag trycker yes där! Vad är det? Han var bort då? Nej men jag vill veta vad det är du har installerat. Det är så här gratis skills. Ja, vad du hittar nästan. Va? Vad du hittar nästan. Svensk youtuber, Lisa. Svensk youtuber. Men det är typ grejer, Ralf kommer. Oh. Är det något? Nej. Ska vi göra det? Okej, okay, jag har tre turret. Okej. Du kan få fyra om du. Jag har en Rift to go här, ska vi ta den? Ja, den har köpt skanon till mig. Jag har en tab. Vad nice. Den är på övervåningen. Okej då. Där uppe. Jag tar det att komma. Vad säger du? Hallå. Jag tar det att komma. Det gör Ralf. Det gör Ralf. Jag har laddat ner det nu. Jag ska stänga av så kommer jag snart. Okej då. Jag tar det att komma. Vi får se om den är där då. Ja, där är den. Fortnite skin. Jag stänger ner Fortnite nu. Kom igen, röja dig av. Ja, så tycker inte cirkeln heller. Hallå Albin. Ja. Vi tar Rift to go stickerna. Ja. Ni kan börja åka. Det är vart folk här så. Jag tycker mig knä till maten. Det finns en tur ut här nu då. Nej. Ser du? Oj, det är folk där. Det är folk. Jag tog inget hopp på mig.
Jag tar bara min kyl. Vi söker hos kompisar som kämpar i tunneln eller något. Jag hörde folk. Du kommer folk. Jag tappar inte var. Kommer folk från trappan? Kom. Jag börjar på att skjuta dem. Ska jag sätta in turret? Jag ska in på. Jag kan se mig, jag kan se mig, jag kan se mig. Hitta mig. Bra. Det var sista. De har blivit med. Hur var ska vi göra nu? Det är nog inget. Nej. Det är dropp framför sig som ska komma nu. Ja. Vi kan vänta på det typ. Det är många dock, jag ser dock bort också. Får jag ta typ huvud sniper eller någonting? Ja. Vi får se vad det blir. Det är det som kommer. Vänta, du... Jag behöver... Du kan ta en mini här. Ta en mini. Den ligger. Vart? Den låg i huvudet. Vill du ha Legendary Famos? Det finns en här. Nej. Eller? Ja, det är en Famos. Kör nog 100. Skål, skål. Jag menar om det är så värt att ta... Jag tar mig inte bilarna för de låter så mycket. Mm. Och jag vill se när det kommer till på 60 skåd också. Jag har launchpad om du sticker. Ska vi typ pusha salt? Jag får kolla om det är... Ja, det är så fullt i salt och små. Jag har sett folk på luften. Jag har en campfire och en... Ja, cool. De är här typ. Är de här? De var ungefär här, nästan.
Vi springer på brick, springer på brick. Lyfter. Det är fight längre bort här. Jag springer på blå. Jag får det på det för. Okej. Borta. Mm. Och de lutar just nu. De hylar. Tagga en 22 kil. Jag taggar väggen också lite. Ska vi pusha? Eller? Vi har high ground så... Jag tror high ground så... Taggen 86. Nice. Vi kan pusha lite. Nice. Jag blockar. Jag blockar. Nej, vi kan fortfarande behålla high, eller vi kan fortfarande behålla cirkeln. Jag tror att vi har tjänat det. Jag tror också. De måste komma till oss och kolla med Lourdes och... Lugnt, jag ska inte peka och så. Jag måste sluta.